Jo, motherfuckers! Välkomna till en ny videodagbok här på internetkanalen Pysafan på youtube.com. Hur mår ni? Mår ni bra? Jag hoppas att ni mår bra. Vi är på väg till Uppsala idag för att jag ska träffa min kära goda vän Madde som har varit med på kanalen förut, länge sedan sist. Hon bor vanligtvis i London, men nu är hon hemma och firar sin syster som har tagit studenten. Så nu ska jag fira att hon är här genom att åka till Uppsala. Och visste ni att det kostar typ 100 spänn att åka till Uppsala från Stockholm? Det är typ skitbilligt. Alltså, det kostade mig 30 spänn typ att åka hemifrån till centralen. För att jag har inte köpt så här busskort för flera månader. För att jag går snart på semester, så att nu ska jag försöka spara cash, tänkte jag, och inte lägga 830 spänn utan kanske 300 spänn på att resa några dagar. För det är typ bara en vecka kvar. Alltså dagarna går så sjukt fort nu. Det är crazy. Och jag har fortfarande kvar min lilla grej som kommer hända. Jag kanske ska ta det nu en gång. Det är så här. Jag kommer lämna Stockholm. Jag kommer lämna Stockholm bakom mig. Jag ska flytta. Vart? Det får ni se i kommande videos. Vi sparar lite grann, men steg nummer ett, jag kommer lämna Stockholm. Så att, tänk på den ni. Gissa vart jag ska. Den som gissar rätt först får någonting. Vi hittar på någonting. Den som gissar rätt först får någonting. Jag ska lämna för Uppsala 10 öre. Men innan vi lämnar. Jag har ju varit på Summerburst i Stockholm, jag på att säga. Men Göteborg var vi faktiskt i. Och det var jättekul. Jag filmade inte jättemycket. Jag filmade väldigt lite. Jag var även i Göteborg liksom flera dagar innan. Jag kan säga best days of my life typ. Alltså typ jag hade riktigt, riktigt bra dagar i Göteborg. Fick mig att sakna Göteborg väldigt mycket när jag lämnade Göteborg för att åka tillbaka till Stockholm. Och när jag kom till Stockholm kände jag bara, varför lämnade jag Göteborg för? Foo Fighters spelar ju. Och typ, och sen i helgen så är det ju faktiskt Hey You Göteborg som jag också hade kunnat gå på. Jag hade kunnat jobba från Göteborg den här veckan med, kände jag. Men det kommer jag inte göra, för nu är jag tillbaka i Stockholm. Jag måste säga hej till Evelyn också. För att, jag kommer ju snart flytta. Så är det. Men i alla fall, här kommer lite klipp ifrån Göteborg. Och väldigt varmt välkomna till Summerburst. Vi är på väg till Ullevi för andra dagen utav Summerburst, jag och gänget. Vi ska vi ska pimpa vippen med lite snygga. Jag kan inte göra sånt läte. Vi ska pimpa pippen med lite hattar och sånt skoj. Och sen så... Vi ska pimpa pitten. Vi ska pimpa pitten. Och sen ska vi gå och käka någonting. Ja! Hej, lite senare. Kolla här. Hej, det är Madde. Tillbaka i vloggen. Typ 3 år senare eller något sånt. Eller 4. Vem vet när du var med sist? Vi shoppar sist bags. Sist jag var i London. Var du med i London sist? Nej, men du måste varit med när vi var i Hundersson någon gång. Nej, jag tror sist så var i London. Så var jag med på VM, tror jag. Sen var det innan dess. Jag får lite reda på något klipp och så typ lägga. Slå var om att det är typ så här i tossen nu, typ så här något grönt. Åh, oh, det är sommar, vi dricker ju X-ray. Ja, det var det enda vi gjorde hela tiden. Då var man hyper. Ja, jag är det fortfarande. Så, då var det dags för mig att lämna Uppsala för den här gången. Det var kul. Det var riktigt trevligt. Käka lite middag, käka lite fika och pratade en massa strunt. Det var typ 3 år sedan vi sågs sist. Så att nu, jag bara hoppas att det inte tar 3 år innan vi ses igen. I alla fall, off till Stockholm.
Sådär, då var man hemma i Stockholm igen. Idag tänkte jag faktiskt streama lite grann på Twitch. Men det blev inte så. Eller typ så här snarare. Igår tänkte jag streama lite grann på Twitch. Men det blev inte så. Kolla, en fågel. En fågel. Det var en fågel. Det spelar roll. Men det blev inte så. För att jag träffade upp min jobbarkompis och tog några öl med han. Pratade lite grann. Som man måste göra nu innan semestrarna och allting sånt liksom. De har inte ses på så länge, herregud. Och sen ska jag flytta också. Den bombkällan som kom i dagens vlogg. Oh my god, stay tuned för mer information om detta. Men det kommer vara en livestream ikväll på Twitch. Så att nu när ni har sett detta så kanske jag är live. Jag kommer gå live runt kanske 19-20 tiden. Torsdag kväll. Så att, och det är torsdag som jag släpper den här videon. Så att, ja. Så att, var det igår så har ni missat. Så att ni vet. Men det är twitch.tv, snedstreckpsa, så gäller i sådana fall. Ni får ha det så bra. Tack så mycket för att ni har kollat. Och som vanligt så kommer det nya videos när det kommer nya videos. Så att det är bara att hålla koll på kanalen. Glöm inte att trycka på kanal. Klockan. Heter den så? Kanalklockan. Tryck på kanalklockan. Så får ni en bjällra i julklapp. Kanske, om ni är snälla. Jag vet inte. Men vi ses i nästa video. Ha det så bra!